Plats 25. Mats Wilander släpper en singel. Ibland är livet hårt och tungt, fast man känner sig som ung. Orden strömmar ifrån ens mun, man känner sig som kung. Nej, den handlar väl om hur lite det är som skiljer mellan, ska säga, vinst och förlust, om man ska använda tennisspråket. Att det är liksom... Tycker du det låter bra? Är det ärligt? Ja, ja, självklart. Visst är det ärligt. Men i början lät det sådär, det kan jag erkänna. Både gitarrspel och sångmässigt. Jag känner att jag gör det med känsla för mig själv. Och jag tycker jag upplever någonting som jag upplever ibland på tennisbanan, men inte alltid. Göran Perssons lumpenbild offentliggörs. Den här doften av kastanjegräs, pizzerian och grusverkstammet, de här svala 50-talshusen. Skakande den där bilden. Ja, lite grann. Men det som är kul är ju att det vidimerar någonstans det man har hört om Göran Persson, hur han var när han var mindre. Att han var en liten, så här, en liten gris som lite fes mycket, va? Fes offentligt, mobbade folk och var en äcklig liten ettrig besserwisser. Fuskade i kortspel och ja. Kunde alla huvudstäder i världen. Och så. Bra! Vi tittar på det en gång till. Plats 23. Peter Wallenberg uttalar sig om Sydafrika. Men man ska komma ihåg det att det finns alltså ett fåtal mycket välutbildade svartingar. Och med dem har du i princip inga större definitionsproblem. Men med den stora gruppen har du allvarliga definitionsproblem. Det finns alltså ett fåtal mycket välutbildade svartingar. Svartingar. Om du någon gång. Plats 22. Tommy Salo styr en vitrysk puck i mål. Ball Park. Det heter det. Nej, det heter det faktiskt. Sundin. Där sitter han. Här kommer Zetterberg. Passar. Och det är inte riktigt klart. Det började ju så bra. Gruppspelet gick som en dans. Det är klassskillnader. Sverige består ju, eller Tre Kronor består ju av fulltränade helproffs. När man spelar som mot Tyskland, tre fina perioder, då vinner man med 7-8-9 mål. Men Vitryssland blev ingen munsbit. Istället en svårsmält läxa och groda i slutet av matchen. Vitryssland slår ut Tre Kronor. Jag tror inte det är sant. Ja, det är sant. Plats 21. Len Pearson avslöjas. I slutet av 90-talet hette Expressens chefredaktör Staffan Torssell. Han gjorde ett stabilt jobb, men många av hans anställda reportrar tyckte att han var jobbig eftersom han strängeligen förbjöd dem att frilansa för andra tider. Du ska ge fan i att skriva för andra. Jobbar du på Expressen måste du vara Expressen. Du måste älska Expressen. Du ska ge fan. Innan Torssell blev chefredaktör var han korrespondent i New York. Då hände detta. Tja, jag ringer från Se och Hör. Skulle du kunna skriva tre rader om att Cameron Diaz har jävligt dålig hy? Ja, alltså det är inte tillåtet. Ja, men om du får 4000 spänn då? Ja, okej då. Mönstret upprepar sig. Ja, se och hör igen. Kan du skriva tre rader om att Jennifer Aniston blir kåtas eller lite? Ja, okej då.
Tjena Staffan, kan du skriva tre rader om att Jennifer Lopez har 500 kilo silikon i arslet? Okej då. Torssell skriver så att pennan glöder. Under en period av 3 år drar han in 350 000 kronor på att skriva notiser för Se och Hör. Torssell avslöjas några år senare. Hans hunsade underhuggare jublar åt att deras hycklande chef har åkt fast. Men mest skrattar de åt den pseudonym som Torssell använt sig av under de här åren. Det konstiga fusknamnet som gjort att han kunde tjäna sina extra pengar i smyg. Plats 20. JAS 39 Gripen visas upp en andra gång. Det är kört av flygplanen. Det är bara kört. Hoppas inga människor. Det är kört. Vi ska helt kort bara belysa två lustiga tillfälligheter i den här andra JAS-kraschen. Ett, det var faktiskt samma pilot, Lars Rådeström, som efter det här pensionerade sig av förklarliga skäl. Ja, ingen skugga ska falla över honom. Han var en bra pilot, sägs det. Men det blev lite mycket. Två, samma människa, Torbjörn Nero, som filmade den första kraschen, filmade även den här kraschen. Han har dock inte visat några bilder från honom än, utan de är gömda. Han stod uppe på Skinnarviksberget, men han skrek inte eftersom hans fru sa till honom: Torbjörn, håll nu käften. Han gick, jävlar, jävlar, jävlar. Fredrik, jag tänkte på, du är en rätt kolerisk person. Ja. Om det hade varit en JAS-krasch imorgon och du hade filmat, ska vi göra så att vi ser den här JAS-kraschen en gång till och så lägger vi på din röst för hur du skulle ha skrikit i en slags modernare version av JAS. Du är Torbjörn Nero i en modernare tappning. Ja, så okay. Vi visar det här nu och så hör vi dig hemma. Ja, om jag får bara fråga dig, Filip, hur ska du reagera? Vi går tillbaka till JAS-kraschen igen, tycker jag, och så kan vi se hur du ska reagera. Ja. Anusröv! Plats 19. Stig Bergling byter namn. I mitten av 80-talet var spionen Stig Bergling sjukt trött på sitt namn. Han satt fortfarande i fängelse, men en vacker dag skulle han ju bli fri. Och då vore det ju trist om alla skulle känna igen honom. Kolla här, här står värsta spionen. His name is Berling. Stig Berling. Om Hitler hade överlevt andra världskriget hade han knappast kallat sig Adolf. Berling tänker likadant. 1985 byter han namn. Det finns hundratusentals coola alternativ att välja på. Snake Plissken. Nej. Remington Stine. Jens Assur. Ja, nu börjar det ta sig. Till slut hittar Berling rätt. Efter veckor av funderingar kommer han fram till vad han vill kallas i resten av sitt liv. Det coolaste han kan komma på. Hi, my name is Eugen Sandberg. Hi, my name is Eugen Sandberg.